Salomon Hallstein som var folkskollärare, organist och klockare, född 1836 i Hallaryd bosatte sig 1878 i sockenstugan i Göteryd efter att han under fyra år varit lärare i Torsholma skola i Hallaryd. Salomon tjänstgjorde omkring år 1900 även i Kollaköp. I Göteryd slutade han som lärare, organist och klockare 1902. Men han hade andra sysslor också. Det blev i många socknar här i landet den kombinerade klockaren, organisten och folkskolläraren som fick sig tilldelat uppgiften att vaccinera barnen. Och här i Göteborg var det Salomon Hallstein som hade denna syssla. Han måste ha varit en mycket duktig vaccinatör, för i kyrkohandlingar från 1884 står det följande text om Salomon. ”Av Kunglig Majestät tillerkänt och offentligen tilldelat belöning för vaccinationsbefrämjande 25 kronor. 1902 tog han över posthanteringen mot ett årsarvode på 150 kronor. Han insåg emellertid ganska snart att det var mer betungande än han först trott. Den 19 januari 1903, då han var 67 år gammal skrev han till Postinspektionen och bad om att arvodet skulle höjas med 100 kronor per år. Det önskade anslaget prutades ner till 60 kronor, men trots nedprutningen fortsatte Salomon Hallstein att vara föreståndare för posten i sockenstugan i Göteryd till 1908, då han var 82 år gammal. Salomon Hallstein var också en mycket skicklig snickare. Han tillverkade medaljongsoffor, utförde träsniderier och byggde orilar. Hans syster Ingrid var utbildad barnmorska. Hon har genom åren hjälpt många kvinnor i socknen när det var dags att föda barn. Men paret Hallstein fick aldrig några egna barn. Däremot hade de två adoptivbarn från USA. En av dem hette Leff Elmer Leonard som utbildade sig till lärare och som sedan ett tag tjänstgjorde i Brokuts skola i Göteryd innan han flyttade till Malmö. Det andra adoptivbarnet var Leff Doris Evelyn född 1889 och som dog redan 1910. Salomon avled 1909 och Ingrid 1943.